tycker det är lite mysigt på hösten och den här känslan av nystart. Man blir liksom sugen på att göra lite förändringar. Har du åkt buss? Nej, jag cyklar ju varje dag nu. Nej, men jag gjorde ju en stor gryta i söndags och sen så det räcker ju inte hela veckan. Nej, men skärmregler och sånt är ju väldigt viktigt för oss. Så att vi brukar ju stänga av alla skärmar vid 7 och så spelar vi spel tillsammans hela familjen. Lite mysigt. Eller ja, vi ska i alla fall börja med det nu. Har vi tänkt. Det är ju ändå snyggt med lugg. Jag testar. Den här gången kommer jag nog inte ångra mig. Den här hösten blir det läsutmaning. Jag ska lägga undan mobilen och så ska jag läsa riktiga böcker. En i veckan. Nej, nu blir det inga mer internetshopping efter ett glas vin. Utan nu får det bli mobillås. Kontroll, alltid lite. Ja, jag ser tråkigt på att göra samma saker hela tiden. Tur att jag anmälde mig till den här kursen. Jag kanske ska anmäla mig till några till. Jag skulle ju kunna gå en varje kväll. Eller börja plugga på heltid. Eller söka nytt jobb. Har du tid en stund? Ja, det går jättefort. Jag säger upp mig. Hej då.